är det så här. En revolution för e-sporter i världen över har tagit sin form. Jag pratar inte om någon ny taktik eller strategi. Det handlar om en överenskommelse mellan lagmedlemmar. Det kallas ett kontrakt. Men vad fan händer där? Det är inte troligt, de fuskar, jag svär. Vi flamar sönder, nu ska de få. Och vi klagar på varandra så gott vi kan förmå, fast det är fel att göra så. Och Martin säger, det är dags att styra upp vårt lag. Jag skriver ett kontrakt, ni måste signa någon vacker dag. Om ni vill lira något mer, följ då dessa enkla paragrafer. Vi ska hålla käften när sån annan spelar, inte sucka när de felar. Följ nu båda delar, respektera fienden. Inget mera wine, inga hån i chatten. Visa lite klass för fine. Vi ger konstruktiv kritik, inga hindsight kommentarer. Om Oskar sparar av i pen så svinner han riksdaler. Följ ur dessa lagar, vi kommer bli en lider. Rassa bort den jävla skit. Det blev succé, Aron drog direkt vår ace. Fredrik rushade in i boiler, satte kulan i nåns face. Martin på frag race, Oskar försvann utan något trace. Victor kampa base, I rest my case. I vårt kontrakt har vi ett regelverk förlagt för att höja vår moral som våran stolthet en gång stal. Vi siktar nu mot höjderna, vi aldrig nått tills denna tid. Det kommer sammanfattningen om varje individ. Aron briljera, Fredrik prestera, Oskar officera, Martin engagera, Viktor eskalera, Simon konfrontera, Andersson chockera. Så man fucking summerar. Så vi kastar oss ut i ett regn av hat och hårda ord. De hotar oss med mod, men vi har lärt oss våran läxa. Vi är gladast på vår jord, kom sitt här vid vårt bord. Vi ligger under 0 mot 7, men vad gör det? Några veckor tappar vi en AVP så att kurva isar det. Men vi har ett kontrakt så vi kan bara le. Vi ska hålla käften när sån annan spel.